Med den här så kan man förutom att liksom röra den runt, använda den för att fakira på olika sätt, dra över kroppen. Jag tycker om elementet eld, det är så himla, det liksom förstör, men på samma gång så är det väldigt vackert. Och det är väldigt lekfullt och man kan aldrig få helt kontroll över det. Så Ellie satte eld i händerna på mig en dag och sa dansa med den här, och då gjorde jag det. Redo? Som du kommer till mig. Det börjar om du kommer hit. Precis. Så. Mm. Och så håller du den bara så du ser den hela tiden. Precis. Och så kan du liksom röra resten av kroppen som du känns bekvämt. Känner du dig lite magisk nu? Lite spännande. Vilken tändvätska är nödast? Vi jobbar ju bara med lampolja. Den smakar inte så gott, kan jag berätta. Alltså jag måste säga att jag föredrar smaken av bensin framför lampolja. Man känner inte sig jättefräsch efteråt i munnen så. Man blir väldigt äcklig. Redo? Håll hårt. Det är liksom som en lite häftigare trollspö. Mm. Ja. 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 Ja, hur smakar det? Rök. Det smakar inte så mycket att sluka eld. Nej. Gör det ont att sluka eld? Det är som att råka nudda vid någonting varmt fast i munnen. Ja, typ råka dricka lite för varmt kaffe. Fast mer. Ja, speciellt om man råkar röra metallen. Man är alltid lite rädd att någonting ska gå fel. Men det är lite någonting man måste vara för att ha full kontroll över allting. Men vi är aldrig okontrollerbart rädda. Vi har en brandfilt. För det är det absolut bästa att använda. Så om jag börjar brinna i kjolen här och Linda ser det, så skriker hon Ellie eld. Och då släpper jag mina redskap och lägger mig ner. Och så kommer hon med brandfilten och släcker det som brinner på mig. Du kan pröva att känna med andra handen Nej. Linda kan sluka den. Ja, så det kan jag. Ja, det kan hon. Och det var gott. Mm.